En person som inte får information kan inte ta ansvar. En person som får information kan inte låta bli att ta ansvar. Vem har sagt det? Jo, det är en känd skandinav, nämligen Jan Carlson som arbetade för SAS, ni vet, vårt eget bolag. Och som gjorde att det blev så bra, det gick så bra att kommunicera både internt och externt. Just därför att han var så bra på att veta om att informationen, den måste spridas och den måste vara tydlig. Och han kunde retorik. Och vad är då retorik? Är det konsten att be någon dra åt helsike på ett sätt som gör att de längtar efter resan? Eller är det konsten att övertyga med förnuft och känsla, med förnuft och födelse? Ja, det är nog det senare. Konsten att uttrycka sig med både hjärnan och hjärtat, det hittades på, det kreerades för 2500 år sedan i antikens Aten av de lärde männen som redan hade ämnen. De hade naturvetenskap, filosofi, teknik, humaniora. Så varför skulle de då hitta på ytterligare ett ämne? Jo, de behövde det här pedagogiska verktyget som gjorde att de kunde lära ut det de kunde och som också gjorde att de kunde tala så att andra lyssnade. Och så hittade de på formler och metoder för det här som man kom att kalla för retorik i Aten och för kommunikation i Rom. Och sen var det romarna som spred det här konceptet ut i världen. Så tack vare romarna så fick vi i både Danmark och i Norge och i Sverige det obligatoriska skolämnet retorik. Hade ni retorik när ni gick i skolan? Nej, inte ens jag hade det. Det togs bort i våra länder i mitten av 1800-talet. Och varför gjorde man det då? Jo, då kom folkskolan, den här allmänna skolbyggnaden som gjorde att alla barn fick lov att gå i skolan oavsett vad man tillhörde för familj, rik eller fattig, så fick man gå i skolan. Och det var bra. Men nu tog man bort det farliga elitämnet retorik för man tyckte det betydde konsten att manipulera. Och det ville man inte lära ut till oss folk. Det kunde vara farligt om folket reste sig upp mot makthavarna och uttryckte sig med förnuft och känsla. Så man tog bort det i mitten av 1800-talet. Och man har i våra länder än i denna dag inte tagit tillbaka retorik som ett allmänt obligatoriskt skolämne. Det finns att välja i vissa skolor. Men det är inte det här ämnet som alla får, till exempel om man bor i USA, Nya Zeeland, Australien, Kanada, i de flesta länder i Europa. Så har man ju speech and communication från där man är riktigt liten. Så ni förstår, jag måste leva väldigt länge. För jag kan ju inte ge mig förrän det återigen i Skandinavien är det obligatoriska skolämnet för alla barn. Och vad var de lärde ut under antiken då som vi kan ha användning för idag i modern kommunikation? Vi är ju så moderna när vi kommunicerar. Vi har ju Twitter, vi har ju Instagram, vi har SMS, vi har e-mail. Säg vad vi inte har. Men När man kreerade retoriken under antiken så hade man samma behov som vi har idag. Alltså samma behov av att lyssna till någon, samma behov av att få uttrycka sig så att andra lyssnar och samma behov av att inte bli manipulerad. Och då började de med att tala om under antiken att det finns tre delar av sig som man ska visa när man kommunicerar. Och de här delarna har de tre grekiska orden ethos, logos och pathos. Jag tror ni känner igen dem. Och vad betyder ethos då? Jo, det betyder varumärket. Alltså, vem är jag? Och när jag står framför er här så tittar ju ni på mig uppifrån och ner. Och då tänker jag, ni har redan stoppat in mig i rätt låda, i rätt box. Ni tycker att jag verkar vara en bestämd dam. Som förmodligen har kanske en akademisk examen i moderna språk. Och som är mycket bestämd med sin man. Och då så ser ni, det har jag ju inte sagt. Men det är någonting här som signalerar det. Och det är mitt ethos. Det är alltså mitt varumärke. Och hur ska ni veta någonting om mitt logos då? Jo, det tror jag redan på de här minuterna så har jag sagt sånt som ni kan. Och jag kommer att säga sånt som ni kan. Jag kommer att säga sånt som ni kanske inte har tänkt på. Och sånt där ni inte alltid delar min uppfattning. Men det ligger i steg två. För logos, det betyder vad jag säger. Logiken i det jag pratar om. Och för att jag ska nå fram till er så måste jag visa patos. Som betyder födelse. Engagemang. Alltså hur jag säger det. Och om man då bara tänker på de här tre delarna. Vem är jag? Vad är det jag säger? Och hur ska jag framföra det? Ja, då är man retoriker redan. Det går fort. Och när vi då inte kan se varandra utan vi till exempel talar i telefon, då är det ju stämman som är den viktiga. För vi är mycket, mycket skickliga vi människor på att lyssna till stämmor och höra, är hon glad, är hon här närvarande, är han arg och så vidare. Så vi ska vara mycket noggranna med våra stämmor för de är mycket avslöjande de också.
Och hur är det då med budskapet i till exempel mejl, i sms och så vidare? Ja, där ska vi också vara noggranna så att vi inte är otydliga så att det går att missförstå vad vi säger. För då, det går ju nästan inte att reparera. När man talar med varandra är det lättare att reparera därför att då har vi ju faktiskt den här blicken mellan varandra. Vi har det här fantastiska språket som inte kan ljuga, nämligen kroppsspråket. Vi ska ta ett exempel på kroppsspråket. Det är spännande, det som ligger i etos. Minns ni Bill Clinton? Han var en säker kommunikatör under sin tid som president i USA. Men så fick han sitta i tv en gång och förklara vad han inte hade gjort i ovala rummet. Och det gjorde han ju bra. Han var ju lugn, han var rolig, han var tydlig. Men så kommer han till passagen: I have never had sex with that woman. Och då gör han så här. Och hur ska vi tolka det här? Ja, det kan ju vara Gud hjälper mig förstås. Men det kan också vara obehag. Därför att när vi människor känner oss att vi är lite attackerade, då går ofta handen hit. Och vad är det som är så ömtåligt här då? Jo, strupen. Redan grottmänniskorna visste för 40 000 år sedan att om det är fara och färde, då måste jag skydda mig här. Och vad har hänt med våra hjärnor på 40 000 år? Ingenting. Så Bill Clinton, stackaren, om han hade skyddat någon annan del av sin kropp lite tidigare, hade han inte behövt sitta där och förklara vad han inte hade gjort i ovala rummet. Intressant. Och därför sa man under antiken att just när det gäller kroppsspråket som är så avslöjande, så gäller det att vara sann, att vara naturlig. Alltså en lugn, rolig människa har ett mycket lugnare kroppsspråk än en ivrig och energisk person som har ett yvigare kroppsspråk. Och inget era är fel. Det blir bara fel om man gör till sig. Den lugna personen ska verka vara väldigt ivrig. Och den ivriga personen ska stänga om sig och vara mycket formell. Då lyssnar ni inte till vad jag säger, utan ni tittar bara på hur jag gör. Och dessutom sa man under antiken: ljug inte. För då behöver du heller inte komma ihåg vad du har sagt. Och då behöver inte handen gå hit. Som den kan göra ofta när kroppsspråket säger en sak och orden en annan. Och får ni två besked, då kommer ni alltid att tolka kroppsspråket, inte de orden som kommer. Hur var det när ni gick i skolan? Jag tänker på när ni läste norska i grundskolan. Fick ni hålla föredrag framför klassen? En del nickar, en del inte. Var det väldigt underbart att hålla de här föredragen? Jag tyckte de var förfärliga, pinsamma. På min tid fick man inte ens välja temat, ämnet själv. Man fick ett ämne. Jag fick rennäringen i Arvidsjaur. Och hur skulle man veta någonting om det? Jo, man fick titta. Det fanns uppslagsböcker på min tid. Och så slog man i uppslagsböcker och så skrev man av allt som stod där. Och då kom den här dagen, då hörde inte jag vad mina kamrater sa som pratade före mig, för jag var så nervös. Och när jag stod där framme så såg jag ju hur pappret darrade. Och när jag var färdig sa läraren: ja, det där var ju ganska bra, Barbro, men du ska inte läsa så mycket innantill. Det var allt. Så jag satte mig, hörde inte vad de sa som kom efter mig, för jag var fullständigt slut. Känner ni igen er? Och jag har sett på mina barn i skolan att det var ungefär likadant. Det var ingen som talade om, ja men hur gör man då? Och då ska ni få det här, hur gör man då? Därför att man skapade under antiken för 2500 år sedan en formel för hur man gör. Och den formen är ordet famn. Det svenska ordet famn, det norska ordet favn. Man vill gärna ha dem i sin famn när man har pratat, det är intressant. Och vad ska man tänka på då? Jo, det är målgruppsanalysen. Och F-et i famn, det betyder förväntningar. Vilka förväntningar har den här personen eller den här gruppen på det jag ska prata om? A-et i famn står för attityder. Vad har de för hållning? Vad har de för åsikter om mig och det jag representerar? Är de positiva, negativa? M-et i famn står för motivation. Vad är det som motiverar dem till att vilja lyssna på mig? Och N-et, det står för nytta. Vad har de för nytta av att lyssna på mig? Och jag kan garantera, gör ni den här korta enkla målgruppsanalysen för innan ni ska hålla ett tal, innan ni ska ha ett samtal med någon, innan ni ska skriva en text, innan ni ska göra en presentation, då går det inte att misslyckas. För det här som många proffs missar, de tänker det räcker ju med att jag kan det jag pratar om. Men det räcker inte. Jag måste fundera över vem är det som ska lyssna. Och när jag förberedde mig för det så tänkte jag så här: jag tror att ni har höga förväntningar på den här stunden med mig också, förutom de här dagarna, inte sant? Jag tror att ni har enbart positiv hållning till kommunikation, för ni arbetar med det. Men motivationen kan vara olika. Någon av er ska kanske hålla ett tal i privata sammanhang. Någon av er ska kanske göra en viktig presentation för medarbetare. Och någon av er ska kanske förhandla sin lön uppåt här innan det blir sommar och semester. Så motivationen kan vara olika, men jag är övertygad om att när vi skiljs åt så vill ni känna, ja men den här timmen hade jag nytta av. Jag kan ju arbeta med de här metoderna faktiskt redan på måndag morgon. Vad tror ni, har jag gjort rätt målgruppsanalys?
Det får vi se det, om jag har den i min famn innan vi skiljs, för här finns det ingen genväg. Och det tar inte 4-5 timmar att fundera på, utan det är just bara det här spörsmålet. Vad har jag för budskap och vem är det nu då som ska lyssna till det? Jag kan tänka mig att ni har förebilder när det gäller kommunikation. Och det kan ju vara förebilder i form av personer som vi andra inte alls känner till. Men om jag nämner 3 kända personer så tror jag ni känner igen dem allihopa. Vad tror ni om Winston Churchill? Var han en bra kommunikatör? Ja, han var lysande. Han var strålande bra. Han kunde retorik. Men han var också väldigt normal, Winston. Han var nervös när han skulle hålla tal. Och det är normalt och naturligt att vara nervös. Vad hände med grottmänniskorna för 40 000 år sedan när de blev rädda och nervösa? Vad gjorde de då? Jo, de sprang, de flydde. Adrenalinet i kroppen gjorde att de kunde springa fort. Vad hände med oss då när vi blir nervösa? Jo, adrenalinet i kroppen gör att det händer någonting. Någon får lite darriga knän, någon får en bullrande mage, någon får ett bultande hjärta. Någon blir vit och spänd och blek och kall och någon blir rödflammig och svettig och varm. Eller man kan bli helt tom. Det blev jag en gång. Jag skulle göra en presentation på Cirkus i Stockholm. 800 personer hade kommit för att lyssna till mig. Jag skulle tala om retoriken i ett ledarperspektiv. Konferensieren kom fram på scenen till mig och sa: vad heter nu din bedrift igen, Barbro? Den heter Erotikcentrum i Sverige AB, sa jag. Där vill jag jobba, sa hon. Och så skrattade de och så tänkte jag, varför skrattar de åt retorikcentrum? Det är väl inget spännande med det. Men det är ju nämligen så att jag är fullständigt normal jag också. Jag var nervös. Jag sa fel. Och sen brukar jag trösta mig med att det finns viss likhet mellan erotik och retorik. Och tipset är, ju mer närvarande och fokuserad man är, desto mindre spratt spelar nerverna. Och med Winston Churchill var det så att han skulle hålla sitt första tal i underhuset. Då kom han hela vägen hit fram till centrum och här svimmade han. Fick de bära ut honom och vifta lite på honom och så kom han in igen och så svimmade han igen. Och sen kom han tillbaka efter ett par månader och hade hittat ett koncept som jag inte rekommenderar. Sprit. Ju mer han drack, desto briljantare tal höll han. Men det gäller Winston, det gäller inte oss andra. Men det här med att vara nervös är fullständigt normalt. Och med Winston var det ju så att han blev ju en utmärkt talare när det gällde att hålla improviserade, oförberedda tal. Det var bara det att de här oförberedda talen, de hade han förberett i flera timmar. Efter hans död hittade man manuskript på de här talen. Och de var förberedda och noggrant antecknade i flera timmar innan han höll dem. Och så fick han ju ett spörsmål en gång. Hur lång tid tar det för dig att förbereda dina politiska tal? Ja, sa han. Det tar kanske 15 minuter. Men mina oförberedda tal, de förbereder jag i timmar. Turen, flaxen, gynnar endast den väl förberedde. Hillary Clinton, minns ni henne? En utomordentligt skicklig retoriker. Hon skrev också flera av Bill Clintons tal. De här nationstalen han höll som var så bra. Och det är ingen hemlighet, man vet att hon skrev dem för hon är proffs. Jag tror inte hon skrev det här talet, I have never had sex. För jag tror att hon var sur då. Men 7 månader senare fick han sitta i tv igen och säga yes, I had an inappropriate affair with Miss Lewinsky. Och det talet har hon skrivit. Och nu sitter han den här gången inte bakom något ämbetsbord utan han sitter så här i en helt vanlig fåtölj. Och när tv-kamerorna står på så ställer han undan en burk Coca-Cola på bordet bredvid. Är det en miss? Har de glömt att städa bort den? Nej, vad signalerar han? Här sitter en helt vanlig amerikansk man. Och sen inleder han det här talet med orden this afternoon from this room and this chair. Och vad händer med miljontals tv-tittare? Jo, de kommer liksom in i det här rummet. De sitter framför honom, de lyssnar till honom. Och nu kallar han henne för Miss Lewinsky. Visst är det lite skillnad mot för när han sa that woman om henne. Och så kommer han till en mening som vänder talet. Han säger this has gone on too long, cost too much and hurt too many innocent people. Vem är det som har ljugit i 7 månader? Han. Men han säger, det här har hållit på, det här har kostat, det här har sårat. Och i det här tretalet så låter han jorden inte falla på honom utan falla vid sidan om. Och så kommer han då till avslutningen, han säger så här, nu drar vi ett streck för det här. Nu går vi vidare, ni och jag. Vi ska tillsammans leda vårt Amerika ut i nästa århundrade. Och efter det här talet åkte hans popularitet fullständigt upp i skyarna igen. Oavsett vad de tyckte om vad han hade gjort eller inte så älskade de sin Bill. Och det talet har hon skrivit till sin man. Vilken fru! Jag hade inte skrivit det till min Bertil. Men det är olika i olika familjer naturligtvis.
Och ni såg henne sträva efter att bli president och så blev hon utrikesminister och nu har hon ju avgått. Tror ni att hon kommer att söka presidentkandidatposten? Du tror inte? Någon tror, vi får se. Det är en lady det där. Hon var ju i Skandinavien för några år sedan och presenterade sin bok Levande historia. Och på svensk tv blev hon intervjuad av en journalist som ställde henne den modiga spörsmålet: älskar du din man? Och då svarar Hillary Clinton: år 1971 inledde jag en konversation med Bill Clinton. Vi kommunicerar fortfarande. Visst är det elegant? Och sen kan ju vi tycka och tro precis vad vi vill. Det spelar ju ingen roll. Martin Luther King, vad säger ni om honom? Vilket år höll han det världsberömda, bejublade I have a dream-talet? 1963. 1964 fick han ert Nobelfredspris och 68 mördades han. Men den 28 augusti 1963 under 14 minuter och 17 sekunder håller han I have a dream-talet. Och varför då? Jo, vi får gå tillbaka i historien till 1955 i Alabama. Då stiger en liten svart sömmerska som heter Rosa Parks upp på bussen, sätter sig längst fram på sätena där det står Whites Only. Och så kommer en vit man och ska sätta sig där, men nej, hon reser sig inte upp, hon sitter kvar. Och den här modiga manifestationen från sömmerskan Rosa Parks gör att man börjar arbeta fram den här folkrättsrörelsen som får sin kulmen 1963 när Martin Luther King huvudtalar. Och Rosa Parks, hon hann få medalj av Bill Clinton, och när hon dog för inte så länge sedan som en mycket, mycket gammal kvinna så fick hon en statsmannabegravning för att hon har betytt så mycket för att minska segregationen i USA. Martin Luther King var pastor, han kunde predika, men han var också prisbelönt talare för man tävlar i speech i USA och där hade han vunnit många priser. Och den här dagen har han 250 000 personer framför sig och han kan målgruppsanalysen, famnen. Han vet precis hur han ska inleda för att fånga deras hjärnor och hjärtan. Han säger så här: 50 years ago, a great American in whose shadow we stand signed the proclamation of rights. Varför säger han så där? För 20-tal år sedan skrev en stor amerikan i vars skugga vi står. Ja, vad händer hos åhörarna? De börjar räkna. Mycket är 20-tal år. Jo, det är 100. De kan sin historia så de går 100 år bakåt i tiden. Och då hamnar de 1863 i Gettysburg. Där Abraham Lincoln, som står staty bakom honom här, håller ett tal som alla amerikaner kan utantill. Och det talet inledde Lincoln i orden 70 years ago, the forefathers of our country, och så vidare. Hör ni så elegant? I inledningsmeningen når han deras hjärnor och hjärtan. Nu går han in i den retoriska cirkeln. Han talar i bilder, många religiösa bilder. Men också den ekonomiska bilden. Vi har kommit för att inkassera en check. Men det är en check utan täckning. För så illa var det segregerade USA. De kände sig så lurade. Och så kommer han då till den här världsberömda upprepningen av I have a dream. Och då vet man bestämt att i manuskriptet så stod att han skulle upprepa den 3 gånger. För 3 är det här retoriska talet. Men vad händer? Han säger sin första mening, I have a dream. 250 000 personer är alldeles tysta och stilla. Han säger sin andra mening, I have a dream. Då börjar de röra sig, de börjar titta på varandra. Då säger han sin tredje mening, I have a dream. Då ropar de till honom. Och då lägger han undan sitt manuskript och sen upprepar han meningen I have a dream 6 gånger till. Helt i strid med sitt manuskript, i strid med retorikens regler. Men naturligtvis i mötet, i tjusningen med att han kände att det här vill de höra. Och då fick de höra det igen. Och så kommer han till sin väl förberedda avslutning. Han vet precis hur han ska sluta cirkeln när han säger så här: jag hoppas att en vacker dag alla Guds barn kan gå hand i hand. Vita barn, svarta barn, kristna, judar, hedningar. Låt oss förenas i den kända negersången. Free at last, God Almighty, free at last. Och 250 000 personer sjunger den med honom. Och det är ju inte så konstigt att det här talet går till världshistorien som ett av de vackraste klassiska talen. Och det kommer att tjusa generationer efter oss också. Och vi som är moderna, vi går ut på YouTube och lyssnar, så vi hör röst, hans stämma också, för det är som musik. Och lägger man hans manuskript här in till en latinsk lärobok i retorik, så ska man se att det är identiskt med hur man lärde ut. Inledningen och avslutningen måste hänga ihop. Det måste finnas tretal, det måste finnas metaforer, det måste finnas en variation i en rytm i den här retoriska cirkeln. Och alltihopa det där kunde han ju naturligtvis. Och
Det är inte så att vi behöver vänta på att vi ska bli någon Martin Luther King eller att vi ska ha 250 000 personer framför oss. Utan just den här tekniken, att man är sig själv, man är kunnig, påläst, väl förberedd. Man har ett engagemang för det man pratar. Man är noga med sin inledning, sin avslutning och däremellan variationen. Så ser konceptet ut. Och det är internationellt och interkulturellt. Och det är väl självklart att vi allihopa kan göra det här. Det är ju, vi använder våra personligheter, men vi kan använda just metoden som finns här. Jag ska ställa ett spörsmål till er, och den som svarar rätt vinner en bok här. Vad hette han, den där greken, han som talade med stenar i munnen? Ja, vem sa Demosthenes? Bravo, kom! Kan du komma? Jag kommer. Bra, Demosthenes hette han. Bravo. Och varför pratade han med stenar i munnen? Jo, det var nämligen så. Han hade stora problem. Han stammade och han hade hareskår. Men han hade bestämt sig för att det där skulle han övervinna. Så han ställde sig vid stranden där havets vågor brusade in. Han tränade sin stämma. Han blev av med stamningen. Och så stoppade han kiselstenar för att kunna artikulera väl. Och en av de där stenarna passade precis in i hålet han hade i gommen. Och han blev samtidens, ja, han blev världens främste vältalare, greken Demosthenes, som har skapat de retoriska modellerna. Och de retoriska modellerna, de är inte 5000. De är 5. Och det är ganska bra, annars hade vi haft det jobbigt här i eftermiddag med 5000 modeller, men det är bara 5. Och varför skapade han dem? Jo, han skapade dem för att underlätta för oss att uttrycka oss när vi ville bli lyssnade på. Och också för att underlätta för oss att vi inte kunde bli lurade när någon annan talade väldigt elegant. Utan att man kan faktiskt lyssna till vad som sägs och hur det sägs. Och den enklaste av de här modellerna kallade han för de 3 S:en. Och det står för: säg vad du ska säga, säg det, säg vad du har sagt. Och den här enkla informationsmodellen, det vill säga jag ska inte ha direkt någon kommunikation med er utan jag ska bara informera er om någonting. Den hör vi egentligen varje dag på radio och tv. För den använder ju nyhetsuppläsarna. De säger ju, berättar vilka nyheter de ska prata om och så får vi höra nyhet på nyhet på nyhet och sen avrundar de med att berätta vilka nyheter de har pratat om. Ni känner igen den. Så den kan man använda när man kort och gott bara ska informera om någonting. Säg vad du ska säga, säg det, säg vad du har sagt. De andra modellerna är mer kommunikativa, till exempel den här. Igår, idag, imorgon. Igår är bakgrunden, idag är nuläget och imorgon är framtiden. Och den här modellen är utmärkt att använda när man beskriver eller berättar någonting. Jag kan ju börja för 2500 år sedan i Aten och beskriva hur retoriken uppstod och hur den utvecklades. Och så kommer jag fram till idag, 2013, hur arbetar vi med retorik och kommunikation i våra länder. Och sen går jag vidare framåt och ger er min vision. Och det är att jag är övertygad om att inom 5 år så har både danska och norska och svenska barn det första de möter när de kommer till skolan när de är 6-7 år är en retoriklärare. Och då ser ni, den här kronologiska ordningen i den här beskrivningen, den passar våra hjärnor bra. Våra hjärnor tycker om att lyssna i kronologisk ordning och våra hjärnor tycker om att lära in saker och ting i kronologisk ordning. Det kände man till redan för 2500 år sedan. Så det är en utmärkt modell att använda när man beskriver eller berättar någonting. Jag beskriver ett projekt jag deltar i, jag beskriver min firma, jag beskriver mitt liv, jag beskriver en film jag har sett och så vidare. En annan modell är den som blev Winston Churchills favoritmodell. Och den kallas för Churchills modell, den kallas för journalistmodellen och den kallas för den sokratiska modellen. Och den består av 6 spörsmål. Vem, vad, när, var, hur och varför? Journalister jobbar ofta med den. Genom att svara på de här spörsmålen så kommer en artikel till, inte sant? Churchill, han jobbade med den på det sättet att han tog ett tema, till exempel det faller en järnridå tvärs över Europa, och genom att han besvarade de här spörsmålen utifrån temat järnridån så kom det här korta eleganta talet till. Och Sokrates, som var en utomordentligt skicklig pedagog under sin tid, han använde sig av de retoriska spörsmålen. Och vad är ett retoriskt spörsmål? Jo, det är ett spörsmål som jag säger och själv besvarar. Och vad händer med er när jag ställer ett spörsmål? Jo, är det inte så att ni blir lite mer aktiva, ni funderar på om ni ska svara? Så det är bra att ställa spörsmål. Antingen att jag vill ha ett svar ifrån er eller att jag gör det som ett retoriskt spörsmål. För då blir det mer aktivitet i lyssnandet.
Och dessutom den här modellen med spörsmålen har ytterligare en funktion, ytterligare en metod som är väldigt användbar. Och det är att den möter invändningar bra. Får ni invändningar ibland? Inte bara hemma utan även på jobbet. Och hur brukar vi möta en invändning? Jo, man brukar gå lite i försvar. Känner ni igen det? Om jag lånar dig, Kristin, kan du säga så här till mig? Barbro, det här var den kedligaste presentation jag någonsin har lyssnat på. Okej, okay, då kan du ta över tycker jag. Så kan du visa hur kul det blir utan mig. Skulle jag vilja säga. Säg samma sak igen. Vad är det som du tycker är särskilt kedligt? Ja, det är min dialekt eller vad du nu... Ja. Märkte ni i första fallet hur arrogant jag blev? Och det är inte bra, därför att då stänger man, då drar man ner en gardin. I andra fallet så ställde jag ett spörsmål, och vad händer då? Jo, vi vinner båda tid och vi kan börja kommunicera. Så jag kan inte nog påpeka hur viktigt det är att ställa de här spörsmålen oftare än vad man tänker på. Därför att de leder ofta vidare i kommunikationen. Och inte minst hemma i köksbordet är det bra att ställa spörsmål så att man till slut får igenom det man hade tänkt. Den fjärde modellen kallas för den säljande modellen. Ja, vad säljer vi då? Ja, en del säljer produkter, en del säljer tjänster, men vi säljer alla oss själva. Vi säljer in vår kompetens, vår kunskap, vi säljer in våra idéer, våra åsikter. Så man kan säga att all presentation är någon form av försäljning. Och den kallade han för de fyra P:na. Och det står för position, problem, possibilities, proposal. Jaha, tänker ni, kunde de engelska där i Rom? Nej, det kunde de inte. De kunde latin. Men de latinska orden på P, positio, problema, possibilitas, propositum, blir väldigt enkelt översatt. Position, problem, possibilities, proposal. Position är nuläget, så här ser det ut nu. Problem är vilka problem är förknippade med nuläget. Possibilities, vad finns det för olika möjligheter att lösa problemen på. Och proposal, mitt förslag är att jag gör så här. Och skulle jag använda den här idésäljande modellen här och nu inför er så skulle jag kunna säga så här till exempel. Idag anses vi skandinaver i internationella sammanhang vara förutsägbart grå och tråkiga som presentatörer. Och det ställer till med problem för oss. Vi har svårt att göra vår stämma hörd i världen. Vi har svårt här hemma att resa oss upp, hålla tal till någon som fyller år. Vi har till och med svårt ibland i våra arbetssammanhang att sälja in vår kompetens och vår kunskap. Men det finns det många möjligheter att lösa det på. Man kan ju läsa all litteratur som är skriven på området. Man kan ta till sig alla goda förebilder som finns. Eller man kan, som ni gör nu, sitta på ett seminarium en timme och dela andras erfarenheter. Men mitt förslag är att efter min presentation här så kommer ni fram till Kristin till exempel och så säger ni så här: vi vill att du hyr in Barbro Fällman så att hon kommer en gång i veckan till oss här i Norge och intensivtränar oss i retorik. Och då kan jag garantera att ni kommer att framstå som vinnande, internationella, professionella kommunikatörer. Var det säljande? Ja, det var det väl. Men jag tror ni ställer spörsmål innan ni säger ja. Ni ställer spörsmål som en gång i veckan, hur ska det gå till? Ska det vara här i Bergen eller kommer du till Oslo, kommer du till Lillehammer? Är det på arbetstid eller är det på kvällstid? Ska vi vara så här många eller bara en liten grupp? Och Kristin skulle ställa spörsmål till mig, skulle det där kosta någonting? För många gånger så säljer vi in lite för snabbt. Vi börjar med proposal. Det är ju trevligt att sitta på ett seminarium, men det räcker inte. Det är lika bra att ni hyr in mig, så kommer jag en gång i veckan och intensivtränar er. Och då tänker alla damer här inne, men vem tror hon att hon är? Medan herrarna här tänker, nej, det räcker med en timme. Men jag bygger upp det. Nuläget ser ut så här, och visst finns det problem som ni känner igen, och det finns möjligheter. Men mitt förslag ser ut så här, och då kommer ni att ställa spörsmål på mitt förslag. Och spörsmål vill vi ha, för det är köpsignaler. Den femte modellen kallade han för argumentationsmodellen. Och vad är det då? Jo, det är en bevisföringsmodell. Alltså, ni behöver inte nödvändigtvis tycka som jag, men låt mig få bevisa min tes. Och den delade han upp i 7 steg. Den kallas för 7-stegsmodellen också. Inledning förstås börjar man med. Sen kommer man snabbt med fakta. Vad finns det för fakta i det här sammanhanget? Iskalla siffror och mätningar och så vidare. Sen kommer jag in på motargumentet som ni kan tänkas ha. Så att jag bryter ner det. Och sen kommer jag med mina argument. Och så kommer jag med min lösning på det hela. Och sen så kommer jag med en konsekvens av den här lösningen. Och sen avslutar jag då med en avslutning som tangerar inledningen. Och om vi tänker oss då
att jag tar samma tema som jag tog nyss, nämligen att jag vill komma till er och intensivträna er i retorik. Och så tar jag då argumentationsmodellen istället. Och den tar man till när man vet att det finns mycket motstånd. Och jag känner ju nu att det finns mycket motstånd, så nu tar jag den istället. Och då kan jag inleda så här till exempel att det är inte så konstigt att alla människor tycker att det är svårt att hålla tal eller göra presentationer. För det har man tyckt i tusentals år före oss. Och så kommer jag in på faktadelen. Och i faktadelen visar det sig då att i de sammanhang, till exempel i amerikanska skolor där man får studera speech, så lyckas de 30% bättre i sina studier. De har till exempel 45% högre lön än vad vi andra har, därför att de är duktiga på att argumentera. Och då förstår jag att flera av er tänker så här, ja men det kan ju också påminna om manipulation. Man vill ju inte vara någon som trycker till någon annan. Nej, det är ju självklart att man inte vill. Utan det är frågan om att helt enkelt vara så tydlig och väl förberedd och kunnig att man kan påverka på det sättet. Så därför föreslår jag att jag kommer till er en gång i veckan och intensivtränar er. Konsekvensen av den blir att vi kommer här i Skandinavien att slå Europa och USA och övriga länder med häpnad, tack vare att vi gör såna fantastiska presentationer. Och på så sätt så kan vi se att cirkeln sluts. Från Demosthenes så har vi moderna kommunikatörer använt exakt samma metoder. Vad tyckte ni om den? Märker ni att den är starkare? Den är starkare därför att jag använder mycket mer fakta och jag går också in på motargumentet. Men den här 4P-modellen som jag nämnde tidigare, den är mycket, mycket enkel och väldigt charmerande just därför att den är enkel. Och nu har ni de 5 retoriska modellerna. Det finns inga fler. Och varför skulle ni inte använda dem? Och det fantastiska är att de fungerar i skriftligt sammanhang också. Man kan använda dem när man skriver. Om jag ska skriva en debattartikel till exempel, då tar jag 7-stegsmodellen. Om jag ska skriva ett förslag på någon förändring som jag vill göra i arbetet, då tar jag 4P-modellen. Eller jag vill göra ett säljbrev till exempel, då kan jag mycket väl använda igår, idag, imorgon. Så jag bestämmer mig för vad är det för syfte jag har och sen väljer jag modell. Och sen funderar jag också på vem är det som ska läsa min text eller vem är det som kan lyssna till det jag pratar om. Har ni spörsmål så ta dem nu en stund. Så vill jag gärna lyssna till dem. Det är intressant att se vad ni tänker på. Ni får gärna ställa spörsmål. Om ni vill. Annars drar jag på, är det okej? Okay? Ja. Fanns det kvinnor under antiken? Ja, det gjorde ju det faktiskt. Men hur många av de här kvinnorna har ni hört talas om när det gäller kommunikation och retorik? Inte en enda en. Den första forskaren som forskade på manlig och kvinnlig kommunikation, det var en kvinna, hon hette Aspasia. Och nu ska vi komma ihåg, vilka var det under antiken som fick utbildning, utandning? Ja, det var inte folkets barn, utan det var de riktigt förmögna, rika familjernas barn som fick utbildning. Men om den rika förmögna familjen hade både pojkar och flickor i familjen, så fick både pojkar och flickor utandning. Och Aspasia kom ifrån en sån här rik Atenfamilj och hon startade retorikskolor, hon skrev retorikläromedel, hon blev retorikkonsulent till Sokrates. Och hon forskade på manlig och kvinnlig kommunikation och vet ni vad hon kom fram till? Hon kom fram till att den kvinnliga och den manliga kommunikationen skiljer sig åt. Men la hon till, det ena är inte rätt och det andra är inte fel. Och när jag gick i hennes fotspår så började jag forska på manlig och kvinnlig retorik i form av de skoluppsatser vi skriver när vi går i skolan. När vi är 15 år så får vi skriva temauppsatser, kommer ni ihåg det? När vi har norska eller svenska eller danska med vårt modersmål. Och då såg jag att allt ifrån 1930-talet och framåt så fick hela tiden flickor högre betyg på de här uppsatserna än vad pojkarna fick. Och då tänkte jag, skriver flickor bättre än pojkar? Så i Sverige och i mitten av 1900-talet, 1985, så var temat kärlek. Och det var det många lärare som trodde, det kan inte pojkarna skriva någonting om, det blir porrnoveller. Men vi använde temat kärlek och vi tog 2000 pojkuppsatser och 2000 flickuppsatser. Och så fick man avidentifiera dem så att man kunde inte se om det var en pojke eller flicka som hade skrivit. Och så fick oberoende bedömare bedöma dem och då fick lika många pojkar som flickor höga betyg. Hur ska vi tolka det här? Ja, vilka är det som är lärare i norska och svenska och danska? Är det män eller kvinnor? Kvinnor. 85% av modersmålslärarna i Skandinavien är kvinnor. Kan det vara så att kvinnor förstår sig på flickorspråk? I så fall har ni gossar fått orättfärdiga betyg i skolan. Men det tar ni igen sen för ni har högre lön för lika arbete. Så ni rättar till det.
Och då gick jag vidare för att titta, hur ser det ut sen då när vi blir vuxna män och kvinnor? Och då kom jag bland annat till en kvinnlig ledare. Hon hade 6 medarbetare i sin grupp, 3 män, 3 kvinnor. Hon samlade dem till sig och så sa hon så här: nu har vi en mycket viktig affär, det kommer in mycket pengar till företaget och vi får igenom den. Så då är det fint om ni kunde lägga in era rapporter på mitt bord på fredag. På fredag låg det 3 rapporter på hennes bord. Vilkas? Damernas. Varför inte männens? Nej, de tyckte det var otydligt. Vad betyder det vore fint? Då kan jag väl lägga in den på måndag. Då lät jag en annan kvinnlig ledare som hade 6 medarbetare, 3 män, 3 kvinnor få använda den här meningen, men hon fick göra en förändring och sa så här: nu har vi en mycket viktig affär på gång, det kommer in mycket pengar till företaget om vi får igenom den, så på fredag klockan 3 ska era rapporter ligga på mitt bord. 3 rapporter kommer in, männens, de tyckte det var en tydlig order, men varför kom inte damernas in? Och nu ska ni män lyssna noga, för det här kan ni inte förstå. Varför kom inte damerna in? Jo, de sa så här till mig bakom hennes rygg: men vilken bitch hon har blivit sen hon blev chef. Min rapport ska hon få vänta på. Det finns en särskild plats i helvetet för kvinnor som inte hjälper varandra. Som Madeleine Albright, som hade fått vara med om det. Att det var inte män som hade hindrat henne i hennes karriär, utan det var andra kvinnor. Men hur ska jag göra då? Jag vill ha in 6 rapporter på fredag och jag vill vara lite omtyckt. Jo, man får tala med bönder på bönders vis som är lärde män på latin. Nu har vi en mycket viktig affär på gång. Det kommer in mycket pengar till företaget om vi får igenom den. Så det vore fint om ni kunde lägga in era rapporter på mitt bord på fredag. På fredag klockan 3 ska de ligga där. Då kommer ni att lyssna till det ni vill. Det är inte säkert det är manligt kvinnligt. Det kan vara någon av er som vill ha en order och någon av er som vill ha en inbjudan. Så för att vara tydlig i ledarskapet får man ibland uttrycka sig på olika vis. Och de kommer inte att tycka att ni står och upprepar er. De lyssnar till det de vill höra. Återigen är det frågan om jag måste känna min målgrupp. Under den här perioden fick jag också sitta hos en familjeterapeut som samtalade med par i kris. Och så kommer ett gift par till terapeuten och så säger kvinnan: jag är så olycklig, jag känner mig oälskad. Och då säger terapeuten till mannen: men älskar inte du din fru? Då är han tyst väldigt länge och så säger han: ja, men jag har ju för fanken byggt en hytte. Och det betyder väl jag älskar dig på något språk. Det är samma som det gifta paret när hon säger till honom: varför säger du aldrig att du älskar mig? Ja, men säger han, det sa jag för 25 år sedan. Jag säger till om det blir någon förändring. Vad är rätt, vad är fel? Det är olika. Men det är viktigt också att vi kommer ihåg att vi är olika människor. En del av oss kvinnor har ett manligt språk och en del män har ett kvinnligt språk. Det gör ingenting. Huvudsaken är att man förstår varandra. Och jag menar ju att retoriken är fantastisk på det sättet, för det är könsneutralt. Retorikens koncept kom till för att män och kvinnor, människor, skulle nå varandra, inte slå varandra. Och därför så, om man kan de här 5 modellerna från retoriken som ni har fått nu, och sen fortfarande använder sin personlighet den man är, ja, men då når man fram. För retorikens koncept bygger på att man ska vara tydlig. Det ska synas vad jag har för åsikter, det ska märkas vad jag säger och vad jag tycker, och det är ju det vi vill. Så det är omöjligt att prata i kringelkrokar när man använder retoriken, man blir väldigt tydlig. Och det är ju det vi allihopa vill vara, och man vill också lyssna på någon som är tydlig. Och hur är det då, håller ni tal eller låter ni bli att hålla tal? Jag låter bli, för att jag tycker att det är så vansinnigt svårt. Och man blir så nervös. Och i mitt fall, jag blir så rörd. Om jag ska hålla tal till mina barn eller om jag ska säga någonting till någon vän, då kommer tårarna. Och det är inte som på film, det glittrar lite vackert, utan snor och tårar sprutar i kapp. Så jag har lärt mig ett knep. Och jag har lärt mig av Gro Harlem Brundtland och av Margaret Thatcher. Nämligen att man ska göra någonting som får hjärnan att tänka annorlunda. Margaret Thatcher, hon hade ett gem i handen som hon tryckte till. Och Gro Harlem Brundtland, hon hade ett mynt i skon som hon tryckte till. Men jag kniper med rumpan och då slutar tårarna att rinna. Jag tror att det är för att hjärnan blir väldigt upptagen av att göra någonting annat. Och jag tänker det är enklare att ha rumpan med sig än att ha någonting i handen. Och det gör ju ingenting att man visar känslor, att man visar att man är rörd, det gör ingenting. Men det är ju också bra om man kan hålla fast, framförallt när man ska hålla ett tal till någon. Och när det gäller att hålla tal så är det exakt samma idé och teknik som när man gör en presentation. Jag måste fundera över vad vill jag säga, vem är det som ska lyssna och hur tänker jag bygga upp det?
Och inledningen och avslutningen måste hänga samman. Och däremellan har jag den här retoriska cirkeln där jag försöker variera. Konceptet ser likadant ut. Och det ser likadant ut i vilken kommunikationssammanhang som helst. Om ni går på bio och ser en bra film. Eller ni lyssnar på ett teaterstycke. Eller ni lyssnar till en bra musikform. Eller ni läser en bra bok. Ni har ju många fantastiska författare i Norge. Jon Nesbø och Bjørnstjerne Bjørnson och Ari Behn och... Ja, hur som helst. Den goda litteraturen bygger på samma koncept som retoriken. Det måste vara läsvärt för den som läser texten. Det måste börja på ett sätt som gör att jag vill fortsätta. Och sen måste det vara en variation. Och sen måste avslutningen på något sätt beröra mig. Konceptet ser likadant ut. Och det är ju samma, lika gammalt som det talade konceptet. Även om talet kom till före skriften så är det exakt samma idé, samma koncept. Och jag är säker på att ni egentligen arbetar på det här sättet oavsett vad ni arbetar med. Om ni arbetar med tal eller musik eller skrift eller tv eller film eller så arbetar ni enligt det här konceptet. Jag är säker på det. Men det är också spännande tycker jag att veta att det är redan påkommet en gång i tiden. För 2500 år sedan, kan ni tänka vad lång tid tillbaka det är? Och de hade samma behov som vi har idag. Även om de levde i en annan typ av samhälle så samma behov som vi har idag. Det har inte hänt så mycket och ingenting med våra hjärnor utan vi vill fortfarande på samma saker som man ville då. Och nu hoppas jag ju förstås att ni funderar mycket på det här med information och kommunikation och inte tycker att jag har bett er att dra åt helsike. Utan att ni tycker att det var spännande att följa med på resan 2500 år tillbaka i tiden. Och att ni känner att de här fem metoderna, de kan ni arbeta med redan imorgon eller när ni kommer tillbaka till det vanliga på måndag. Och jag vill önska er lycka till med det. Tack. Tack. Tack så mycket. Är det någon som vill fråga så står jag kvar. Hörde ni det? Nu sitter vi vid ett konferensbord och det är jag som har ordet. Och så är det någon som sitter med sin mobiltelefon och så är det två stycken som sitter där och pratar med varandra. Vad gör jag då? Det var ditt spörsmål. Ja, alltså, det de gör är ju att de använder härskarteknik. Intressant. De är ju oartiga mot mig när de håller på med sina mejl och sitt Twitter och de här två sitter och pratar. Så det är inte jag som gör fel, utan det är ju de. Så om det någon gång händer mig, det händer inte så ofta nu för tiden eftersom jag är väldigt bestämd, så fortsätter jag. Jag ser till att kanske berätta en anekdot. Vi människor tycker om att få någonting berättat för oss. Jag kan berätta om en händelse som hände, till exempel Aristoteles när han gick på gatan och så plötsligt så kom han fram till ett hus och så trodde han att det var en bordell. Han öppnade dörren och gick in. Men det var ett retorikseminarium och han blev så lycklig. Alltså, att göra någonting som får dem att lyssna. Jag tillrättavisar aldrig någonsin, utan däremot så är det den andra gruppen som vill att de ska vara tysta. Det är de som hjälper till att få tillbaka dem. Men det gäller att vara oerhört närvarande, fokuserad och väl förberedd. Man måste ha mycket med sig i ryggsäcken. Om jag skulle ha gjort det? Nej, det hade jag inte gjort. Nej, jag hade inte adresserat det. Jag hade inte sagt, nu får ni vara tysta, nu får ni lyssna på mig. Nej, det hade jag inte gjort. För det är väldigt lätt när man blir uppjagad som kvinna att få den här stämman. Och då slutar männen att lyssna.
Och det var ju detta som drabbade Margaret Thatcher, som var en så fantastiskt skicklig talare under sin tid som premiärministern. Men hon hade den här rösten som gjorde att männen, och det var bara män omkring henne, de lyssnade inte. De skickade över henne till USA, där en logoped hjälpte henne att andas med magen så fick klang i rösten. Och så gjorde man det man gör i USA, man stylade henne också. Så hon kom tillbaka till Storbritannien, hon hade lite elegantare klänning, lite mindre handväska, silver i håret, nya tänder och klang i rösten. Give the Bosnian Muslims their weapons so that they can defend themselves. Ja, alltså, man måste vara mycket, mycket noga med att man inte ska göra till sig. Därför att vi är oerhört noga med, när vi lyssnar så hör vi om någon gör till sig. Och om jag då skulle börja prata så här hela tiden så skulle ni ju ändå fundera över vad hon är ledsen och nu mår hon inte bra, nu ska hon snart flyga hem. För det är svårt att le när man gör om rösten och det blir väldigt monotont. Eller om jag försöker vara väldigt glad och nu är jag så underbar, nu ska jag snart flyga från Bergen och då är vi i Oslo och sen går det hem. Ni hör vad tydligt man hör när man gör till sig. Så är det en äkta låg röst eller äkta ljus röst, då är det helt okej. Men så fort vi gör till oss är det inte okej. För då lyssnar vi inte till vad som sägs utan bara till hur som sägs. Nu har inte jag lyssnat på Siv Jensen på länge. Men du menar att hon har lagt ner den, tror du? Ja. Kan det vara så att någon har sagt till henne att hon ska ha mera pondus? Ja, men det är inte rätt sätt det här. Varför det inte är ett obligatoriskt skolämne igen i våra länder. Jag tror att det är väldigt strikta former i skolväsendet i Skandinavien. Så här är det. Så här brukar vi inte göra. Så här ska det vara. Så här har det alltid varit. Plus att man också tyckt, åtminstone i Sverige, att retorik är ett elitämne. Det ska läsas på universiteten och högskolan. Det är fint. Man ska forska. Man ska analysera Aristoteles tal och så vidare. Medan det faktiskt är ett fint ämne, men det är inte ett elitämne. Det är ett mycket praktiskt ämne. Ett utomordentligt praktiskt ämne som passar alla barn. Och det passar framförallt naturligtvis barn som har läs- och skrivsvårigheter. Därför att de blir mycket duktiga på att uttrycka sig och kommunicera när de får de här metoderna. Och att det är ett praktiskt ämne, det tycker jag finns ett lysande bevis för. En svensk välkänd, välrenommerad man som jag tror ni känner igen. Han heter Ingmar Stenmark. Han var ganska duktig på skidor. Han hade i Lake Placid vunnit en av sina guldmedaljer i storslalom. Och då säger journalisten till honom, Ingmar, vilken flax du hade idag. Och då säger Ingmar, jo, men det tycks mig som om ju mer jag tränar, desto mera flax har jag. Det är ett praktiskt träningsämne. Passar ut. Men barn och ungdomar lär sig det här kvickt. De älskar ämnet. Därför att det är äntligen ett sätt som gör att jag inte behöver låta bli att säga det jag tycker. Som gör att det går an att stå här. De mördar mig inte, de är inte mina fiender. För det här kan man träna på. Och varför är vi människor så rädda då för att stå här? Jo, det är ju stenåldershjärnan som reagerar igen. Där sitter ni i flocken, trygga, tillsammans. Här står jag alldeles ensam. Men får man träna på det här när man är barn, då går det. Då kan man klara av det. Och jag tycker det är en rättighet att barn ska få den möjligheten. Ni förstår ju, jag måste leva ordentligt, länge. Och det kommer jag att göra. Och jag har skrivit många böcker på området också, så att det ska nog gå till slut, det tror jag. Ja, då det var solklart nu. Så då säger jag tusen tack än en gång. Tack. Thank you.